Visst, det är synligt med vissa ätstörningar. Men även för att man går upp då kanske, låt säga, ett antal kilo och det syns och man ser frisk och kry ut. Bra, hon har lagt på sig lite. Hon mår jättebra, hon kan komma hem. Det var några experter som uttalade sig lite här och var och sa att det var dags för mig att komma hem för att jag hade lagt på mig kilo. Det har inte med det att göra, utan självklart mådde jag bättre, men det är en jätteprocess och det tar jättemycket arbete och lång tid. Så det här är något som kronprinsessan fortfarande kämpar med på? Självklart det är inte det. Det vill säga med det är att det har inte med utsidan att göra hur man känner sig på insidan. Men i USA fick jag också jätteviktigt för mig professionell hjälp. Och just att lära mig sätta ord på känslor och förstå också vad det är jag känner. Och därmed också kunna sätta gränser och kanske inte pusha mig för mycket. Vilket jag hade en tendens till. Jag ville ju hela tiden så mycket mer än vad jag kanske förmådde att prestera eller förmådde vara. Och det ligger väl lite i den där åldern också. Att just, vem är jag och vad går mina gränser? Och, ja, lära känna mig själv. Just det.